on this small planet, on Earth, we're going to rock civilization. Okej, alla med? Ja. Ett, två, tre. Uff. Håll in. Håll in. Ue, mörker nu! Yes! Dör du jävel! Yes! Dör din fitta! Okej, okay, ett, två, tre. Håll in. UE-munken! Nej, inga UE. Förstör ju kombo. Fånga UE, fånga UE. Jaha, ja. Nu får de... Tre. Håll bara ett. Håll ett. Yes, vi går in hela vägen. Spin. Oh,
Vänta, ska jag lägga det på huvudet? Det måste vara en film sen någonting. Munken, nu har du mana. Finns inte mana. Alla pins. Har du mana nu, Munken? Droppa pins. Tänk så. Så. Du har manat nu va? Pusha ut dem. Pusha ut dem. Det är det jag tänker. Du måste pusha ut dem alltså. De har båda våra slott. Alltså, båda ner. Ja, det är kört alltså. Var de från sina kring mig det? Alltså, när kan vi ta sönder de här träden? Han är halv. Det här är käkligt. Men alltså, kan ni hem och hålla bara? Alltså, är alla drar en film som är ut? Alla kommer att ta en fan. Vi kommer dö här. Åh fan, vad sina knäck är stäck. Nu pushar de här för nu är jag död. Utifrån, utifrån. Vad fan gör vi? Men varför går han på mig för? Jävligt. Vad ska jag göra? Skruff eller? Skruff? Ey, alla håller inte kommit på skruff. Vi bara... Alla håller på skruff. Okej, okay. 2, 3. Han dör. Jag dör först. Jag gillar curling. Du, det hjälper inte. De tar hårt. Okej, okay, men hemhålla. Hemhålla ut dem. De vill låta mig inte attackera. Curling lever, jag manar fan. Munken, du gillar han också va? Åh, fy fan vad många. Okej, lyssna nu. Det här är det. Nej. Utifrån. Vad kan gå ut eller? Hitt, var den så. Oj, nu har jag ut den här gången.
Thomas Mickey. Oh. Skryt. Alltså grabb, ni vet att vi kan ta skryt på en jävla fucking ekor. Okej, 1, 2, 3. Åh! Nej, två stack. Snyggt. Alla lite komma ner, han tittar på fred och går ner. Special sådär, sådär, sant. Då han är död. Hur är, någon måste hur är. Special sådär. Okej, sen har du hur är, och han dog. Yes!